Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Tommy. Dagens film är A Few Dollars More. Filmen i korthet. Skurken Indio planerar att råna en bank på ett speciellt kassaskåp med nästan $1 miljon. Då han och hans gäng har rätt generösa prissummor på sina huvuden så har han 2 prisjägare i hälarna. Överste Douglas Mortimer och mannen utan namn som nu kallas Manco. De gör gemensam sak att sätta stopp för Indios brottsturné, om än för olika skäl. Det är bra summerat. Återigen så tycker jag att det är snyggt filmat när man får se inzoomningarna på de olika karaktärerna. Och så sen att det är klassisk westernmiljö med wanted posters och för den delen också intressanta ljudeffekter. Allt ifrån när den här hatten som blev skjuten för ett par gånger. Sen när den får ner så lät den ungefär som en raket. Det görs ju en raket ungefär. En liten egenhet med det där är ju att filmen är ju precis som tidigare inspelad i Almeria i Andalusien. Det är också så med western-genren att det är bekvämt att spela in för att kulisserna är ganska billiga att bygga. Så att slänga upp en relativt autentisk miljö, det är ganska snabbt jobb. Jag ska också säga det att de filmas alltså utan ljud. Och det läggs på i efterhand. Så därav att vissa ljudeffekter kanske är lite återkommande. Och det är för lätt dubbningen också. Man hör ju lite så här kusliga ljudet i vissa situationer. Som fick mig att känna lite grann att jag funderar på om Silent Hill hade fått inspiration av just det ljudet. Det var väl liksom en liten kul detalj. Och sen så har vi ju den återkommande speldosan också som är bra till när det kommer till handlingen. Ja, det är en del av hur musiken används i berättandet. Det är ju en Ennio Morricone som slår på stort nu den här gången med mera utsvävade stilar och den här scenen i kyrkan när man använder orgel. Det här nya ledmotivet i filmen med visslingarna och den här klockan då som används då effektivt för drama med en väldigt igenkännbar melodi. Det känns ju som att de har ju mer miljöer den här gången när man kollar från förra filmen. Så var de ju mer eller mindre på samma ställe. Så det tycker jag är coolt. Det är bra samspel mellan Eastwood och Lee Van Cleef. Särskilt då i deras rivalitet där i början. Filmen har ju en del scener som är rätt komiska. Och det är ju en väldig kontrast till dess mera mörka sekvenser. Jag gillade komiken i den här filmen. Ja, det är en mörk, dramatisk berättelse, men den är inte rädd för att vara lite rolig ibland. Mycket skratt. Ja, jag gillar skurkens skratt. Och hans poster. Det var fantastiskt. Men det förstår det, för de förmodligen förklarar hur det hände. Då förklarar han att han skrattade sådär. Så. Därför blev det en skrattande poster. Inte en lustig grej där att han är ju väldigt instabil figur. Och minst sagt. Antyds ju ta droger och allt möjligt. Och hans sättet som han utnyttjar sina egna liksom i massa skruvade planer. Jag läser här på nätet att de har jämfört honom med att släppa ner Joker i western. Jag tycker lite roligt också om det här skulle vara en uppföljare till Fistful of Dollars. Att han spelas ju utav samma karaktär som var bad guy i den filmen. Men inte samma karaktär.
Nej, precis. Men jag pratade lite grann i förra episoden att vi hade kollat på en video där det fanns en tidslinje. Och enligt den tidslinjen så är det egentligen den sista filmen som är först. Och sen går de baklänges till första filmen. Ja, de gjordes väl med typ ett års mellanrum alla de här. Det är ganska bra gjort faktiskt. Och precis som förra så älskar jag musiken i den här. Det är riktigt tungt soundtrack. Det är sådana här soundtrack som man kan bara lyssna på liksom i bakgrunden när man sitter och gör annat. Jag älskar verkligen det här visslandet till musiken. Det är väldigt behagligt. Och snyggt. Och så älskar jag den här scenen när han ska bryta ut den där brottslingen från fängelse. Det är väldigt komisk scen. Eller ju scenen med han profeten. Han som bodde bredvid tågspåret. Såg ut som att tågspåret var ovanför huset hans nästan. Hela huset skakade liksom. Sängen han flög igenom, började studsa genom hus och grejer. Jag tyckte jag glömde bort att kolla upp det, men jag tyckte det såg ut som att han var samma gubbe som spelade kisterna och sånt där. Ja. Från Fistful of Dollars. Jag tyckte också han påminner om honom. Ja, men det verkar ju vara liksom återkommande skådespelare i... Ja, nu har vi inte sett sista filmen, men det får vi se om det kommer vara... Att det kommer vara ett återkommande tema. Jag har för mig att Clinton är med i sista också, i alla fall. Jag tänkte också när det kommer till ljudeffekter så gillar jag ju när folk slåss i såna här gamla filmer när man hör liksom att när de smackar till med handen att den klassiska ljudeffekten, eller när man gör en riktigt sån här punch så låter det med slagkraft. Men jag tänkte, vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda och övriga tankar? Ja. Nu för tiden så enda jag hade kunnat tänka lite grann, det var så kallade squibs med blodeffekter när folk blir skjutna. Men det är väl en smaksak egentligen. Det är en sak som man kan säga, det är att ljudet är lite bättre på den här filmen än den förra. Även om det kan vara på grund av att min hörsel har blivit sämre, men jag kommer ihåg när vi pratade om förra filmen att det var ju vissa ställen där ljudet var ganska dåligt. Jo, det blev lägre och så blev det högre igen och så vart det lågt igen. Det kan ju också bero på restaureringen, men det är ju fortfarande så tycker jag att de hade lagt ner lite mer tid på redigeringen på just ljudet i den här filmen. Har i alla fall jag en känsla av. Så det tycker jag i alla fall är ett plus i kanten. Jag har nog inget att klaga på den här filmen faktiskt, eller någonting man kan ha ändrats. Jag tycker de var riktigt bra i alla fall. 3 gånger så stor budget som förra, så att det kan ju förklara några saker. Ja, okej. Ja, då märktes lite grann. Ja, men liksom, jag gillar ju storyn. Det är ju liksom bra skapad. Okej, det är en sak. Det blir ju komiskt, men det är väl när de ska East. Och så direkt efter den här sektorn så klipper de på en gång. Så står de framför den där staden som de skulle till. Det var väldigt komiskt. Det skulle varit kanske i alla fall en svart skärm bara med lite musik liksom, som fejdar in i det där. Men det var så snabb klippning så det var komiskt. Så, all right, we're here. Så man, what? Did you teleport? Ja, det var lite komiskt. Så det här man kanske kunde dra ut det lite mer bara för en fade in. Svart skärm, 3 months later. Ja, det behöver inte skriva så, för det blir också som komiskt på sätt. Men de skulle kunna ha bara liksom musiken som leder och så får man se lite bakgrund på naturen och sånt där. Som sagt, det ska ju ha varit en bit därifrån. Så det kändes lite off. Det funkar ju, det blir komiskt, men jag hade ju hellre gjort det på något annat sätt. Annars har jag inga klagomål. Annars tycker jag det är ett bra film. Rakt igenom. Dubbningen var bättre in här. Ja, det var inte så mycket liksom, vad ska man säga,
Det som ofta syns i en film som dubbas, att de rör munnen väldigt mycket efter att de har slutat prata. Ja. Man märker ju liksom om man kollar efter det, men det är i förra var det som då stack det ut lite grann. Då förstörde lite grann immersionen, tycker jag. Men det var inte något problem med den här. Jag ska säga det att den här medlemmen i Indios gäng Wild spelas av Klaus Kinski, som också var Dracula i Werner Herzogs Nosferatu. Det var intressant. Mr. Hunchback. Mm. Han är också väldigt känd visst för att vara väldigt besvärlig att jobba med, har jag hört. Jaså? Ja, hemsk människa. Mhm. Sergio Leone är också med på ett hörn. Som den visslande prisjägare. Som dyker väl upp i en småscen. Men det var väl egentligen en grej som jag tyckte var lite kul, men det var väl mer som en sån här dramatisk effekt när de skulle kolla på varandra. Och det var väl vissa gånger som det kändes som att det drog ut på liksom frekvensen. Det såg lite kul ut, men det var väl också en sån där dramatisk effekt. Det är ganska klassisk dueller, har jag för mig. Bara dra ut på tiden. Det är väl mer hur man tolkar scenen liksom. Om man ser den som roligt eller som är dramatiskt. Det blir mer spänningsfullt. Jag har ingenting mer att tillägga. Nej, inget särskilt. Jag kan inte komma på någonting heller. Det är väl eventuella idéer till nästa gång. Skulle det vara så klart den här trilogin då? Ja, Yes. absolut. Ja, men jag tänkte om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Oj.